Sveriges målsättning är att vara bäst i världen på att använda digitaliseringens och e-hälsans möjligheter. Detta kallas för Vision E-hälsa 2025. Sophiahemmet har en vision om att vården ska kunna samarbeta i samma digitala vårdplan tillsammans med patienten, trots att vårdpersonalen tillhör olika organisationer och dessutom använder olika journalsystem. Det ser vi på CGM att vi kan lösa tillsammans. För nyckeln till att uppnå den här visionen ligger i samverkan mellan oss olika aktörer. Låt oss gå igenom hur en digital vårdplan fungerar för både patienten och vården. På Sophiahemmet finns husläkarmottagningen som samarbetar med Sophiahemmet Rehab Center, en fristående vårdgivare belägen på annan plats. De samarbetar bland annat kring rehabilitering vid psykisk ohälsa. Men de är olika vårdgivare och har olika journalsystem. Båda använder dock vårdplantjänsten Frisk Care. Vårdteamet når vårdplanen via en läsplatta och patienten når den via sin telefon. Patientens vårdplan kan ses av hela vårdteamet, trots att medlemmarna hör till olika vårdgivare. Vårdteamet har också en gemensam patientöversikt som ger den samlade bilden av patientens status. Patientöversikten kan även hämta och visa information från CGMs olika system. Patienten kan delta i vårdplanen via sin telefon och få själv välja vilken hälsodata som man vill dela med vårdteamet. Det är patienten som får lämna sitt samtycke till att vårdgivarna delar patientinformation mellan varandra rörande vårdplanen. Via vårdplanen får patienten också påminnelser att utföra egna aktiviteter i planen. Till exempel att svara på olika formulär inför kommande vårdbesök. Nu är det dags för möte mellan läkaren och patienten på husläkarmottagningen. Läkaren ser direkt vad som är planerat i mötet och kan enkelt dokumentera. När läkaren är klar med mötet sparas dokumentationen direkt i journalsystemet. Så vis sparar man tid som kan användas till något bättre. Husläkarmottagningen använder Take Care, alltså journalförs dokumentationen där. Arbetsterapeuten i vårdteamet jobbar på Sophiahemmet Rehab Center, som har journalsystemet CGM J4. När arbetsterapeuten sparar sin dokumentation journalförs det istället i CGM J4. På så vis kan nu olika vårdgivare arbeta som ett vårdteam tillsammans med patienten i en vårdplan. På Sophiahemmet stavar vi ordet tradition innovation. Innovationer som kan öka kvaliteten och värdet i vårdmöte för våra patienter och för samhället. Med hjälp av en digital vårdplan så kan vi kommunicera mycket effektivare med både patient men även med andra vårdgivare. Och med en tydlig och tillgänglig vårdplan så kan vi också engagera och få patienterna mer delaktiga i sin vård eller sin rehabilitering. En annan viktig fördel med en digital vårdplan är ju att de kan hjälpa oss att få ett mer strukturerat arbetssätt genom välbeskrivna arbetsprocesser. Och där de ökar kvaliteten i varje enskilt vårdmöte. Och vi kan också spara tid som vi annars skulle lagt på dubbeldokumentation. Och då blir det bättre för både patienter, vårdpersonalen och samverkande vårdgivare.